Hej. Jag hittade den här. Vet du det? Vet du det inlägget på Sveriges Radio? Och rubriken är förslag inför premier för snabba studenter. Så man vill helt enkelt lyfta upp utbildningsnivån, vilket jag håller med om. Men så ska jag läsa texten och se om vad jag tänker om de presenterade åtgärderna. Det här är då från Sveriges Radio. Så att obligatorisk förskola och premier för den som klarar gymnasiet i tid. Det är några av förslagen på utbildningsområdet som den så kallade omstartskommissionen presenterar inom kort. Jag ska sen försöka hitta mer information om startkommissionen om jag orkar. Men det är Stockholms handelskammare som samlat ett antal experter inom olika områden som ska föreslå åtgärder för att stärka svensk konkurrenskraft efter coronakrisen. Jag tycker väl inte att konkurrenskraften är det vi borde fundera så mycket på, för att jag tror det är lite grann den som ledde oss till coronakrisen. För att med mindre fokus på konkurrenskraft och mer fokus på människors ve och väl så skulle man inte skövla regnskog, alltså exploatera naturen. Men med tanke på att vi har en lågkonjunktur, tanke på att vi har en lågkonjunktur, att vi har en strukturomvandling på grund av ny teknik och att vi har strukturella problem i utbildningssystemet, så tycker jag naturligtvis att utbildning och kompetensutveckling är helt centralt för att vi ska kunna ta oss ur den här lågkonjunkturen. Och när vi gör det ska vi kunna vara starkare och bättre, säger Susanne Ackum, ansvarig för utbildningsfrågor i Omstartskommissionen. Nu är min tanke att kan säga det, min tanke är att man ska inte bara utbilda sig för att bli bra på ett jobb. Man ska utbilda sig för att bli mer för att bli bra på sånt som man är intresserad av. Och för att bli bra på att uttrycka sig själv och vet du det, bredda sin förståelse för saker så att man, för att, man kan arrangera ett värdigare liv för sig själv och de i sin omgivning. Och så för om desto mer förståelse man har. Ja, och för de som då tänker att man behöver ingen utbildning för att få ett jobb, det är helt enkelt fel. Det finns ingen som har ett, det finns ingen någonstans. Det finns ingen arbetsgivare eller person som tar emot en service från någon annan som är intresserad av inkompetens. Så är det bara. Utbildning är ett av 10 politikområden som
den här expertgruppen lämnar förslag på för att väcka debatt om vad som behövs för att bygga upp samhället och ekonomin igen. Och för att stärka utbildningen behövs reformer från förskola och vuxenutbildning till vuxenutbildning, anser Susanne Ackum. Till exempel obligatorisk förskola från 4 års ålder som ska gälla alla, inte bara nyanlända. Det som utreds nu i enlighet med januariavtalet. Och förskolan behöver ha ett större inslag av utbildning, anser hon. Satsa några timmar per dag med mera strukturerad utbildning och kunskapsuppbyggnad. Naturligtvis framför allt språk för alla barnen. Språk för alla barnen skulle vara ganska enkelt att ordna, för det finns YouTube-kanaler där de till exempel undervisar. Det finns en som heter Learn French with Alexa. Till och med jag kan, jag menar jag tröttnade på det, men till och med jag skulle kan lära mig av det. Så att språk skulle vara ganska enkelt att lära sig. Kritiskt tänkande och analys. Alltså på något sätt, du behöver inte kunna ha något expertområde, men alltså, vad undervisning faktiskt är. Det faktum i många sammanhang så är det, alltså i vissa sammanhang är det tyvärr bara så att du har en lärare som står och repeterar en lista av information, och finns egentligen ingen konversation om vad det här är för någonting. Eller det har varit det för mig i alla fall, ibland, inte alltid. Men, man får inte veta varför man ska ha den här informationen. Det är det som är ett stort problem. Till exempel är du inte intresserad av matte och du ska sitta och vet du det, hålla på med en mattebok och du inte vet vad du ska göra med. Du är 7-8 år så du vet inte vad du någonsin ska ha det här till. Då har du ingen motivering till att gå igenom med det. Så att, men helt enkelt kritiskt tänkande och analys av, vet du det, måste vi bli bättre på. Vi måste bli bättre på att möta människor som har specifika behov. Jag vet en tjej, hon berättade, jag gick på folkhögskola med hon. Hon hade gått i 2 år på folkhögskolan då, och hon säger att jag lärde mig ingenting i grundskolan och gymnasiet, men nu har jag gått på folkhögskolan i 2 år och jag läser matte D, alltså med det gamla systemet. Alltså hon hade pluggat upp ABCD och hon var hur smart som helst. Men de bemötte aldrig henne i det vanliga utbildningssystemet för att hon har Aspergers-syndrom och de tenderar att man tenderar att ignorera personer med funktionsvariationer eller personer som eller barn, alltså barn med funktionsvariationer, alternativt bara sätta dem i särskolan. Man tenderar att vet du det, också att ja, som sagt, om vi återgår till att man bara fortsätter repetera en undervisningsmetod eller en information utan att egentligen förstå vad man håller på med. Som jag har ju dyslexi och lärare har sagt till mig att man lär sig bäst genom att läsa och skriva. Det är bara något de har hittat på. De har inte den logopediska kompetensen för att göra det. Och jag vet ju människor som har att människor har kommit långt efter i sin utbildning på grund av sånt beteende från lärare och föräldrar. Så min förälder vägrade ju ge mig en dyslexiutredning. Och då är ju premier, alltså det är ju inte möjligt. Det är ju bättre att se till att
att de sakerna fungerar. Alltså att läxa upp föräldrar och personal som inte beter sig som man ska. Eller alltså, jag vet inte, det finns dock en etisk problematik i det, till exempel om man ska göra utredningar på barnen eller så. Ska man göra utredningar på barnen utan vårdnadshavares samtycke, och handlar det om dyslexi eller dyskalkyli så kanske det är rimligt, men då finns det utredningar för andra diagnoser som är lite mer problematiska. Inte för att föräldrar alltid borde få fatta beslut om att utreda diagnoser på sina barn heller, för det är ett stort problem. Men att det finns de här problemen, och hur reder man ut dem? Du Du kan kan inte inte prata prata om om premier premier för för någon någon innan innan man man har har rett rett ut ut de de här här problemen. problemen. För, För, barn barn behöver behöver vägledning vägledning och och uppmuntring. uppmuntring. De De behöver behöver inte... inte... Vad Vad nu nu premier premier är, är, det det har har jag jag inte inte förklarat förklarat i i det det här här sammanhanget. sammanhanget. Det Det kanske kanske förklaras förklaras längre längre ner, ner, jag jag kan kan ha ha missat missat det. det. Men Men det det finns finns ingenting. ingenting. Så, Så, det det är är de de här här problemen problemen man man måste... måste... Det är vuxenvärldens vuxenvärldens ignorans, ignorans, helt helt enkelt, enkelt, som som man man måste måste reda reda ut ut i i det det här här sammanhanget. sammanhanget. Och Och hur hur löser löser man man det? det? Ett Ett sätt sätt att att förstatliga förstatliga skolan, skolan, för för att att den den kommunala... kommunala... Du Du kan kan skriva skriva in in de de bästa bästa reglerna reglerna i i lagstiftningen lagstiftningen om om du du vill. vill. Det Det bästa bästa åtgärdsprogrammet, åtgärdsprogrammet, kommunaltjänstemän kommunaltjänstemän kommer kommer aldrig aldrig att att genomföra genomföra det, det, utan utan du du måste måste i i princip princip ha ha jurister jurister som som får får sitta sitta och och fatta fatta beslut beslut om om de de här här sakerna, sakerna, för för att, att, alltså, alltså, som som går går strikt strikt efter efter lagen, lagen, för för att att annars annars så, så, ja, ja, så så bemöts bemöts inte inte eleverna eleverna som som man man ska ska bemöta bemöta dem. dem. Jo, så förskolan ska inte bara vara obligatorisk, utan även ha ett större inslag av skola? Frågetecken. Så det är journalisten som frågar. Ja, av färdighetsträning. Så vad betyder färdighetsträning? För att fler elever ska bli behöriga till gymnasiet har Susanna Akum fler förslag, exempelvis att införa det hon kallar kunskapsplikt. Vad betyder det? I grundskolan, som ska säkerställa att färre behöver gå i gymnasiets introduktionsprogram. Att stärka studie- och yrkesvägledningen för att hjälpa elever att välja rätt. Att lyfta fram fördelarna med yrkesutbildningar, och öka näringslivets inflytande över innehållet. Hon vill också se en premie eller annan belöning för att fler ska klara gymnasiet, och högskolestudier på kortare tid än idag. Okej, vänta. Att ungdomar förstår att ett sent inträde på arbetsmarknaden gör att man förlorar i livsinkomst, och därmed också i pension. Det är ganska stora tal som det rör sig om, både för samhället totalt och för den enskilda individen. Jag är fullt medveten om det. Jag spenderade från min tid från sjuan till från 2002 till 2009 felplacerad i särskolan, så jag är helt jädra medveten om det. Och från det jag var 20 till 21, tills det var, då var jag 28, så läste jag upp alla betygen. Och så har jag nedsatt igångsättningsförmåga, så att, och trauma på grund av, ja, tidigare nämnda. Så det är inte riktigt möjligt att bara jobba väldigt fort för mig, och det är väldigt många människor som har, alltså, problem från sin uppväxt, och som har en del
fula erfarenheter och du kan ju inte ta en premie från dem för att det är bara att slå dem på käften en extra gång. Men med studie- och yrkesvägledning bör försiggå för både lärare, studenter och föräldrar. Och här ska lagstiftningen involveras. Alltså, du kan inte bara säga att ja, men, de här sakerna finns tillgängliga om man borde göra på en eller andra sättet. För då kommer någon grandios förälder in och bara, nej, men jag vet vad som är bäst för mitt barn i själva verket. Så vet de ingenting. Eller så har de blivit lurade på någonting. Att någon har sagt någon felaktig information till dem. Så att, och vi ska inte tala om vet du, tjänstemän, administrativ personal som tillsatts av kommunen. Att det inte är riktigt värt att du försöker ha en konversation med dem. För att de förstår inte. De förstår ofta inte vad det handlar om. Eller så bryr de, jag vet inte om det är att de inte bryr sig eller att de inte förstår. Vem ska välja eleverna till välja rätt? Jag står till vänster politiskt. Jag är inte så sugen på att näringslivet ska hjälpa eleverna att välja rätt. De ska förvisso få vägledning i vilka yrken man kan få genom vilka utbildningar. Det ska vi vara absolut klara med. Men alltså, om någon vill studera musik eller konst eller filosofi så är ju det lika viktigt. Att du går inte på högskolan för att lära dig köra en gaffeltruck. Du går på högskolan för att bli bättre på att tänka. Och, alltså, för att specialisera dig på någonting. Men och vet du det, och gymnasiet borde förbereda elever på det. Återigen då, man kanske skulle koppla skolan, alltså grundskola och gymnasieskolan till intilliggande högskola och lägga en budget så att det fungerar att ha, så att studie- och yrkesvägledarna kanske kan komma direkt från den intilliggande högskolan. Det skulle nog fungera. Men för att jag vet också, en vän till mig skulle bli lärare, men han gav upp på det för att, alltså, att de fattar ju inte, alltså det, folk förstår ju ingenting. Så han har en kandidat i historia, för han skulle bli historielärare. För att prata om att han fick då praktisera på en specialklass av något slag. Och helt enkelt så, de var inte beredda på att lärarstudenter skulle komma dit, och det var ingen som informerade han om hur han skulle förhålla sig till saker. Så han fick ju praktiskt taget gissa sig fram till vad han skulle göra. Och jag menar, jag skulle förmodligen kunna till viss del kunna göra det, men du kan inte ha en sån oordning. Och det här handlar inte om huruvida elever har specifika diagnoser eller så, utan det här handlar om vuxenvärldens förmåga att ta hand om eleverna, alltså att bemöta, att göra sitt jobb helt enkelt. Och det var där det brister. Och när det gäller kommunalskola så jag har upplevt det flera gånger. Jag menar, jag var felplacerad i särskolan och ingenting fungerar på den skolan där jag gick. Men det här är ett återkommande problem. Så vad gör vi för någonting? Och det är ett jädra daltande också. Så att återigen, förstatliga skolan och vad pratar jag om? Jo, så att det måste göras någon koppling mellan, vilket hon inte har föreslagit så vitt jag ser, men för att näringslivet ska vara inkopplat, det föreslås av någon anledning, men att högskoleväsendet inte är inkopplat, det, eller att hon inte föreslår det, är lite konstigt, för att
Alltså, de borde ju alla vara... För tänk, en enkel sak är att om... Jag menar, jag var ju inte mindre smart för 20 år sedan än vad jag är nu. Skillnaden på mig nu och på mig 20 år sedan är att jag är väldigt mycket mer självständig nu. Jag litar inte på människor utan att kolla upp vad de faktiskt säger till mig. Så jag är inte det minsta naiv längre. Men och, så att hade folk försökt komma och påstå dumheter för mig nu, så hade jag ju inte gått på det, för jag skulle bara kolla upp vad de säger och säga att det är dumheter. Så att helt enkelt så hade en professor kommit och sagt till mig att nej men vet du vad Stefan, du ska ju inte gå i särskolan, jag ser ju att vi inte har en intellektuell funktionsnedsättning. Du behöver lära dig en del saker, men det här är du är alldeles för välfungerande. Du kan mycket väl studera på högskolan, vilket jag har studerat på Umeå universitet. På grund av nämnda svårigheter så fick jag bara 25,5 poäng, men jag klarade ju kurserna. Så att, och jag förstod ju vad jag höll på med. Så att, men det finns inga såna här tankar, utan det är bara så, utan det är bara för näringslivet ska vara inkopplat för att ha inflytande över innehållet. Det enda de kommer kunna göra är att säga att påverka ungefär, säga ungefär det som redan sägs. För att det finns i alla fall där jag bor, så finns det, eller i alla fall funnits, men jag tror det bör ju finnas på fler ställen, så finns det att vi har en stor arena där det finns en typ där olika universitet och företag ställer ut såna här bås för att söka framtida, för att locka studenter att komma och studera eller komma och jobba för olika företag. Så att utbildningsmässiga typ. Sånt finns ju redan, det är typ sånt närings, fast kanske mer att man tar det i klassrummet med eleverna. Det är någonting sånt näringslivet skulle kunna göra, men jag är inte så pigg på, jag vet inte om jag är så pigg på att näringslivet ska säga vad som ska finnas, alltså på egen hand i alla fall, ska säga vad som ska finnas i undervisningen, det är ju forskningen som ska göra det. För att det handlar inte, du går inte i skolan för att generera pengar, du går i skolan för att bli så, för att kunna bygga ditt eget liv. Och alla vill inte alltså jobba hela, alltså tjäna jättemycket pengar och ha kunna bygga, alltså på det viset köpa en villa och ha bil och så. Vi kommer förmodligen inte kunna ha det i framtiden heller, utan vi kommer måste leva annorlunda i förhållande till hur vi gör nu, utan men det som är värdefullt, det är att kunna utvecklas med goda vänner och att kunna lära sig nya saker och upptäcka nya saker. Och marknaden erbjuder inte det. Marknaden finns bara till för att generera ny inkomst, och därmed står den för vissa tjänster som vi tycker om, men vi behöver inte näringslivet till det. Som att jag har jobbat inom Svenska kyrkan för det. Har gjort en varit med på arbetsträning inom Svenska kyrkan på att de har ljusverkstad och café och olika andra
Och jag menar, det är helt frånskilt från den allmänna marknaden, därför att annars skulle det inte fungera, annars skulle man inte kunna ta hand om de individer, alltså om utbrända människor och folk med trauma och vad det nu är för någonting. Man skulle inte kunna ta hand om de här individerna inom ett system som togs hand om av marknaden. Så att men det är sant att om man inte har en utbildning, ja, alltså det här står här nere är i princip sant. Nu jag ska försöka följa upp det här och hitta mer information kanske och gå igenom den. Jag ska göra en ny video på det här. Det här var faktiskt väldigt viktigt. Men ja, och det Sveriges Radio borde göra här är att ställa de frågor som eller säga alltså de saker som jag har sagt här, att varför kommer elever efter till exempel? Det är en sak. Det finns ett förslag om att förstatliga skolan. Det borde det är sånt. Det är en brist som public service faktiskt har. De bollar bara frågor liksom. Som det här är en bra skolfråga, men du måste göra så på fler saker, typ att se hur många frågor finns det. Så det finns en fråga här. Det kanske finns fler i inslaget, jag kommer inte ihåg. Men, så att det som du också ska fråga om förstatligande av skolan och vet du det, om vad ska näringslivet stå för vad är det menat att skolan ska göra och vad är de här premierna, vad består de av? Det måste du fråga. Så att ja, att folk kan inte bara få sprida runt sina egna idéer utan att få dem bemötta. Alltså, samma sak när jag säger saker, ni kan inte bara utgå ifrån att ja, han säger det jag tror att jag vill höra, utan ni måste studera frågorna själva, och är ni intresserade av det jag säger får ni gärna möta upp dem med era egna frågor, och om ni har information som jag inte har så är det bara skicka den till mig, för att och vi alltså inte prata mindre om våra åsikter angående det här. Jag har ju nämnt mina åsikter här, men utan vi måste också utgå ifrån befintlig data, som det här är då det jag har utgått ifrån, det här är data eller information som jag utgår och svarar på det här, och ni vet det för att ni ser det, så att vi kan inte bara prata om vi själva tycker och vill, utan vi måste, som i det här fallet jag bemöter Susanne Ackums förslag. Och det är så vi måste göra. Vi måste bemöta existerande information. Så nu ska jag avsluta den här videon, för att den blev kortare än vanligt, men ja, jag hoppas att den blev någorlunda sammanhängande och att ni är nöjda, och så märker vi om jag kommer med mer information på det här. Så får ni ha det bra till dess. Hej då!